Jag vill inte gå omkring och vara hungrig här. Den mat som lagat på bordet, det är det vi äter. Jag tycker inte att man tar sig rätten och går ut och plockar mer mat och ställer sig och lagar mer mat. Det tycker inte jag. Inte om kocken lagar till mat. Men du kan inte bara skälla på kocken. Alla, ingen annan gnäller. Det är bara du som gnäller på att inte du blir mätt. Ja. Och då måste du... olika. Ja, men jag tycker att det är i alla fall fel, tycker jag. Jag tycker det är helt fel. Vem säger att den lilla mannen ska ha mer mat än alla andra? Alltså, den mat som lagas, den delar vi på. Sen är det färdigt. Björn, Jocke, Alexander och jag, vi är större män än vad han är. Han är som hela treåring, äta var fjärde timme. Men för mig är det väldigt egoistiskt, egotänkande, att jag ska bli med, jag ska ha. Ska bli med. Ja, men de här har ju anpassat sig. Stor Karl. Du är minst av oss alla och du ska ha som en gal. Jag köper min hälsa. Min hälsa går först. Min hälsa också, tack. Rosmarie hade ju mage att öppna käften, vilket är den sista personen egentligen som har rätten till det. Med tanke på att hon är för fin för att äta gröten. Hon får extra ägg varje dag, hon får extra mjölk varje dag. Så att hon borde egentligen bara knipa käft. De här har varit schyssta mot mig, plocka blåbär och varit schyssta har de varit. Det kallas att man är ödmjuk mot alla, inte egocentrisk. Hon kallar ju mig den största egoisten här inne. Men jag vet inte, den som nämner den glömde brukar det vara. Ja, men i alla fall vi har snackat klart om det här, att ingen extra mat eller göra, liksom, gå ut och göra extra middagar. Det finns inte tid till det. Nej. Det är klart. Nej, men då är det klart. Ja. Då är det bra. Sebastian är en ful fisk. Så den mannen så vill jag bli av med ganska fort. Han stod och lagade mat i typ 2 timmar till sig själv häromdagen. Och det är också, det tar ju 2 timmar från vårt arbete liksom. Man ska inte vara egoistisk. Du vet, när man är här också tillsammans. Jag sa ju det, jag bara, har du mask liksom? För att alltså ingen människa äter så jävla mycket som han gör. Det är fan sanslöst. Jag är lite splittrad i det här bråket mellan Rosmarie och Sebastian. Han frågar inte, han bara tar och han tar jävligt mycket. Sen kan jag väl lite hålla med om att Rosmarie hela tiden ska särbehandlas liksom. Alla vill ha protein liksom. Det känns lite orättvist att hon ska få sitta och käka på det alla suktar efter.